Mitt namn är Ahlgren, det här är min andra video och idag så spelar jag Skate 3. Och se vad det här är för spel då. Jag har inte fått än några subscribers, men det kommer gå i framtiden. Okej, Skate 3. Det här är demot, så förlåt. What the fuck? Här är min favorit. Vänta, det kanske inte går så bra. Jag behöver sänka brightnessen. Okej, vänta. Gonna break your board, bitch. Gonna break your board. Okej, kör basics här då. Ser du riding on 4 wheels? Nej, jag vill inte göra det. Eller förresten, jo, vi kör alla. Accept. Så kör vi alla. Tills vi får gå till studio. Okej, fuck you. Okej. Jag är inte bra på det här. Oh, fuck. Ja, jag glömde hur man kör. Turn. Wow, vem vet inte det? Jag har skatat förut, men det gick så bra. Yeah, hippie jump. Hur var det jag gjorde den här? Just det, så här. Kofin, den är fett nice. Ja. Fuck gate, this is quick dog gate. Fuck this shit. Nej, shut the fuck up. Slow down. Ah. Zigzag. Oh, power slide. Fuck. Hey. Yeah, BS power slide. Fuck. Oh, nice. Ollie, vänta. Yeah, flip, vänta. Popshovit. Fuck yeah. Nej, vad fan, det kommer zigzag. Chic. Kör. Ja, hej Samer, jag håller på att filma in nu. Samer är en av mina vänner. Jag tror inte han har någon mic. Zigzag bitch, zigzag. Yeah, good flip. Yes. Om den här videon får 50 likes om 3 dagar, då kommer jag att bli glad. Jag är inte en fucking subscriber. Okej, old timing. Får se vad det är då. Finnig tror jag med. Ja, okej. Han är bra, man. Jaha, varför lämnar han då? Okej. Men jag tycker jag spelar inte med den där killen så mycket. Jaha, Ali. Aha, hej då. Hej, vänta, vi... Okej, voilà. Ja, ni kan se bra i alla fall. Okej. Ja. Samer, har du något spel som vi två kan spela tillsammans sen? Så vi kan köra online. Jag skickar ett meddelande. Ska ni filma in?
X-skiten får här skiten älskar. Yeah. Oh, fuck yeah! Vilket snyggt trick. Aha. Vad är det för fel på hans connection? Yeah. Okej, här, det här. Kom igen. Yes! Fuck yeah! Bitch, kolla, yeah! Det är sådär jag gör. Sick. Nice. Nailed it. Nej, inte flip. De är för dåliga på showvid. Jaha, det kan jag. Det här blir svårt. Yes! Fuck no. No, we do no. Sick. What? Grinding, yes. Det här är jättekul på det spelet. Do at least 3 grinds cross the finish line. Okay. 3 grinds. Får vi se då. Oh, fuck yeah. And grind. Oh, 5! Vad fan? Okej, vi kör den sista här, trick. Yes. Oh, yeah! Okej, det var så jävla snyggt. Aha, man, you're of course I am just good. Nej, jag bara skojar. Jag är inte bra på några spel, nej, jag är rätt skryta. Nej, jag gillar spel. Det är alla, men vad fan? Ragdoll. Aha. Seatboat, jag fick en seatboat. What the I like it. Tack för att ni tittade, jag hoppas ni gillar videon. Drop like på den.